Hej och välkommen till den här korta lektionen. Idag ska vi fokusera på en person som spelar en väldigt stor roll i ämnet psykologi, nämligen Ivan Pavlov. Vem var då Ivan Pavlov? Jo, han föddes 1849 i byn Ryazan i Ryssland. Och han var den äldste sonen till en bypräst. Tanken var också att han skulle gå i sin fars fotspår och bli präst han med. Och han påbörjade sina studier vid ett lokalt prästseminarium men avbröt ganska snart. Istället så påbörjade han studier vid universitetet i Sankt Petersburg inom naturvetenskap. Och 1875, efter att han hade tagit examen där, så antogs han vid Akademin för medicinsk kirurgi. Och där doktorerade han till slut. 1890 blev han professor vid Militärmedicinska akademin. Och så småningom även direktör för fysiologiinstitutionen för experimentell medicin. Fokusen där låg kring studier kring hundars matsmältning. Och det ledde till slut att han 1904 fick Nobelpriset i medicin. Jag har pratat lite om hans forskning redan. Och det man kan konstatera här är ju att den här herren var inte psykolog. Och det poängterade han själv också många gånger, att han var inte psykolog. Det var inte det som intresserade honom, utan det som intresserade var fysiologi, alltså det medicinska. Och då kan man undra, varför tar vi upp det här i psykologikursen? Och det beror på att när psykologiämnet var i sin barndom så gjordes väldigt många av de allra största upptäckterna av forskare i andra områden. Och det är fallet med Pavlov egentligen. I sina experiment så råkade han helt enkelt snubbla på resultat som gav insikt i ett ämne som han inte alls var intresserad av från början. Som sagt var, experiment på hundar för att mäta deras salivering. Det var det som han fokuserade sig mest på. Och i de här experimenten, här på bilden ser ni till exempel hur han riggade upp med hundar och opererade in slangar och rör i dels spottkörteln men även i munnen då för att kunna mäta och se hur matsmältningsvätskorna då, alltså saliven, utsöndrades och kunna mäta flödet helt enkelt. Till sin förvåning så upptäckte Pavlov efter ett tag att hundarna började utsöndra saliv redan innan de fick sin mat. Ni ser på bilden här att när hunden är riggad i den här ställningen här så finns maten framför dem. Där. Till slut så efter mycket funderande så där fram och tillbaka så kom han fram till att de måste ha förknippat någon form av signal med den ursprungliga signalen, det vill säga maten. Och ett förslag var till exempel att det var ljudet av vårdarnas fotsteg när de kom med maten.
Och så vidare. I och med att han var naturvetenskaplig forskare så släppte han ju inte det här, utan han gick vidare och ville förstå liksom djupare vad det här berodde på. Så han satte igång en metronom, ser en bild här, och den gör ett klickande ljud, eller ett monotont ljud, strax innan maten serverades då. Och efter ett tag så kunde han se att hundarna förknippade det här ljudet med mat. Och det resulterade då i salivering så fort hundarna hörde det här ljudet. I fortsatta experiment så ersattes den här metronomen med andra ljud, till exempel klocka, blinkande ljus. Och oavsett vad man använde som stimulus, alltså som signal, så blev det samma resultat. Och det här som Pavlov då av en händelse egentligen råkade upptäcka kallas idag för klassisk betingning. Betingning betyder inlärd. Så att det här är alltså en reaktion som lärs in. Jag tänkte använda en liten illustration här för att förtydliga. På bild 1 här ser vi maten. Det är ett obetingat stimulus. Alltså det är inte inlärt. Och vi ser också, det ser lite konstigt ut på bilden kanske, men vi ser att hunden saliverar där. Och det är en obetingad respons. Det är alltså en fullt naturlig respons. På bild 2 så ser vi den här klockan då. Det är ett neutralt stimulus. Den har ingen koppling för hunden naturligt. Och vid det här neutrala stimuluset så får man naturligtvis ingen respons alls då. I bild 3 så ser ni istället att man har parat det här neutrala stimuluset med, som är klockan då, med det obetingade stimuluset som är maten. Och det producerar då resultatet i form av en obetingad respons. Har man parat det här tillräckligt mycket så leder det till bild 4. Det vill säga att klockan som förut var neutralt stimulus nu har blivit ett betingat stimulus. Och responsen är därför också betingad. Man har helt enkelt tagit över den här responsen från det obetingade stimuluset som då var maten tidigare. Här ser vi ytterligare en illustration. Före inlärningen så hade vi mat som ledde till salivering. Under inlärningen så förknippade vi maten med ljudet. Och efter inlärningen så har vi ett ljud som leder till salivering helt enkelt. Pavlovs forskning var egentligen banbrytande just för att det var ett väldigt stort steg för psykologin och dess framväxt som ett verkligt naturvetenskapligt ämne. Här i början av 1900-talet är psykologiämnet fortfarande väldigt ungt. Och den här tydliga gränsen från filosofin är inte jättestark. Så resultat som det Pavlov för fram är väldigt viktiga för trovärdigheten i ämnet. Det här var en väldigt kort genomgång om Pavlov och klassisk betingning. Vi kommer
vidare titta lite djupare på klassisk betingning i form av John Broadus Watsons forskning. Men Pavlov var ju inte bara viktig för Watson, utan han, man ser mycket inspiration i Skinners forskning också. Och det går vi vidare på i vidare lektioner. Tack för att ni lyssnade. Ha det gott. Hej.